Och sen bara att vi allt kör kvinnan, för vi drar nu ut ur mikrofonerna. Här spelar folk om kvinnan. Kvantutning till kvinnan för det. Är det så spett till morgon? Till morgon, vad är det morgon? Är det spett till morgon? Spett? Ja, är det spett till morgon? Till kvart. Om vi är spänt? Ja, till morgon. Är det sinnssykt jag är spänt? Till torsdag för fan, nej? Ja. Lillefredag. Är det spett till morgon? Vad är det morgon? Är det spett till morgon? Vänta. Det är kvinnan morgon. Oh. Det är kvinnan morgon. Ja. Är det inte rädd när vi är kvinnan? Det är kvinnan morgon. Hur är det att säga för det? To som alla är det så alltid till en vanlig dag för mig, men jag alltid en särskild dag morgon, ja. Kvi? Till där är inte kvinnan. Det är kvinnan morgon, visst du det? Vad är det? Vi har kommit långt nu som samfulla än vi har varit fyrtad över. Så kanske han har haft mer tuttning för men än är en längta mal. Är kvinnan för kvinnor och män eller? Mest för kvinnor. Ja, jag tror absolut något att säga att det är något som gör att det är och att det är blivit görst för när kvinnor har så igen och det har varit lagt det dentro av det. Vi har gått här runt i en timme och till den överraskande är att sådana här kvinnor inte lätt att snäcka i kvinnan och det är inte alla som vet vad kvinnan är. Det är kvinnan, så...